dataspråk kallas det där för headshot. Så Topping som så har vi en Frölunda-spelare och som går ner, det är väl Torell. Är det Tömmernäs klubba när han spelar klubba mot puck? Om vi tittar, där ja. Ja. Så går den rätt i ansiktet. Han är inte greppare med vänster handen. På dataspråk kallas det där för headshot. Ja, har vi. Aj. Ja. Ah.